köper varsin Nemesis åt så sen köper du kitarna. Va? Ska jag köpa varsitt kit, eller vars? Ja, är vi i Echo bara eller? Jag köper en P250. Jag köper Kevlar. Då får vi tre den kill, tar jag bara. Nej, vi rushar. Vi är för långt efter för att rusha. Ja, men vi kan rusha nu. Så vi kan trycka på dem snabbt och trade and kill. Jag tror inte det kommer vara möjligt, men jag tror det är bättre idé att försöka hålla. Nu säkert de var två där nere. Om du hade den informationen. Det här tog för way too lång tid. One apartment. Going A. Oh my god, jag är fucking gul. Wait! Fick inte upp den. Du stod och jonglerade dem. Det är inte bra. Jag tänker köpa varje runda från dem nu. Jag var tvungen att ta den här positionen, men han vet att jag spelar. Vilket apa. Nu då, nu ska vi se. Vill du ha, se en triple spray down eller? Okej, okay, jag ska bara. Okej, okay, han tog mig igenom den där. What? Såg du det där? Såg du? Jag såg det, triple spray down. Oh my god, oh my god. Hur många fick du? Fyra. Han fick den. Hej, vi vinner det här gamet, easy. S-mode. Jag bara lätt köpa. Jag behöver pengar nästan när jag dör. En till där. Ingen man. En till. Jag är som en jävla docka, jag får bara skott på mig och sen tar du killen. Nej. What? Oh! Fuck you, du ska inte ta min. Emil, någonting fel. Håll mig, please. Jag såg honom inte skjuta, jag såg bara att han... Jag visste bara att det var en där uppe. Håll, vi kommer vinna det här gamet, holy shit. Nice stats. Jag har inte sett dina stats förrän nu. Men mina var så där också typ tills jag började gå fucking hem. Kommer du ihåg... Nej, började du gå hem eller? Ja. Vad är det där för smoke? Holy shit. Det finns smoke, var är mina? Den låg uppe på taket, jag vet inte vem det var. Det var inte min i alla fall. Oj, det är en där. Okej, jag ska spela med det. Nej, inte jag heller efter det. Ja, det är han. Lasse, det var så jävla fint så att jag fick typ halv. What weapon does he have? Okej. Okay. No AVP, AVP. Va, okej. Okay. He's coming, connector. Lol.
Are you fucking gay?